Ja, då var det lördag. Ny dag, nya problem. Vi har haft lite problem med vattnet till och från. Och man har fått vart och slå på den här tryckströmbrytaren lite då och då. Men nu har det blivit så ofta så att antingen får man göra rent den eller så byter vi den. Och jag har köpt den i reserv för länge sedan för säkerhets skull. Som att det står där. Och vi har fler som använder vårt vatten här. Så att det är lite bråttom då. Så vi får ta och byta den. Så är det inte mer att göra. Så vi kör på. Här har vi denna i alla fall. Så har vi lite goda kablar. Elektrikern får koppla loss och koppla i. Den här lilla fyrkanten där ska man tydligen kunna göra hål i. Det är som ett dräneringshål ifall denna sitter så att det växlar med värme och sånt där. Det gör det väl i och för sig inte inne, men jag ser inte det som någon nackdel. Och att det ska vara stängt, det ser jag ingen fördel med. Så kan det nog droppa ur lite där ifall. Dräneringshål, vad jag har lärt mig om det är typ 2 mm tjockt. Om man borrar ett 2 mm hål så kommer det inte rinna ut. Utan hålet måste vara större än vad det är tjockt. Så om det är 10 mm och det bara med 10 hål. Jag vet inte riktigt var gränsen går, men det är ungefär vad jag har hört i alla fall. Sen om det är sant är en annan sak, men det lär märkas. Så jag tar och släpper ut vattnet ur. Så att trycket kommer ner, så annars kommer det bara spruta ut där. Lägga den i den här goda brunnen. Det är klart det skulle bli så här. Det skulle inte bli så. Men det är liksom att det inte kom något. Man kan ju släppa ur luften också, men då man måste ändå tömma vattnet. Annars kommer det bara ta längre tid och hålla på utan självtryck. Nu är det liksom lufttrycket som trycker på också så att det går lite fortare. Om det är rätt eller fel, det vet jag inte. Det är det märker. Så, nu är det tomt. Luften åkt ur. Elektrikern har varit här och kopplat isär. Så nu ska vi se om vi kan få loss den här. Det blir en massa avlagringar och grejer med tiden, så det känner sig det glappar lite ifall man vet aldrig. Så inte det sprutar till. Ligger ett med bra i där. Om jag fattar det så kan man få göra rent eller i här. Ja, det ser helt fritt ut nere i där. Jag läste någonstans att de här tryckströmbrytarna inte skulle sitta direkt på ledningen, utan ja, jag vet inte om den, jag har ingen aning om den ska sitta här uppe eller inte, men den har ju suttit här i alla fall i snart 20 år. Det har ju funkat, så att en brytare som funkar i 20 år skulle man inte klaga på i och för sig. Så det är väl inte mycket ord om. De kostar inte många hundra, så att det är bara byta. Det är inte ens värt att göra ordning dem. Eller, det är klart man kan göra om man vill, så sätt. Jag ska nog göra det också. Det kan vara roligt att se vad det är som, om det nu kommer funka efter detta. Jag hoppas ju det så inte det är med pumpen. Den har vi bytt förr när det har varit åska. Och en annan gång så hade det en backventil i pumpen. Och en annan gång så hade det fastnat ett gruskorn i den som backventilen, eller den gummitätningen som gör så att inte hela vattnet åker ur igen nu. Hela slangen är över 100 meter. Men då räckte det att dra upp pumpen och så ta isär och så ta bort det här gruskornet. Så det gick att använda den igen som tur var. Sen det här med bara ta upp pumpen, det låter ju, kan ju bara ta upp den lite snabbt. Det är ju liksom en halvdagsjobb minst. Bara få upp den enkla slangen och allt jobb med det. Ta isär allt och skarva den här kabeln igen, och allt måste ju vara tätt och noggrant så att det inte blir kortslutning i skiten där nere. Det låter inte som ett roligt jobb och neddrängt i en 100 meters hål. Vi ser lite gott lin så här. Se om det blir bra. Jag vill nog inte ta något mer sånt här pasta eller vad det heter. Det är nog bra att inte få med skit in där, för det kan åka in i det lilla hålet. Kanske det blir problem med det istället. Så då, nu är det bara att vrida på den. Den
Den går nog vrida så långt tills det är stopp. Den går inte genom plast eller så, som tur är. Nej, det får räcka så. Och hur han kommer sätta i det då. Så sätter vi på vattnet sen. Då har elektrikern varit och gjort sitt. Så vi tar väl och slår på huvudströmbrytaren. Så får vi se om det är rätt eller inte. Jag hör att det börjar spola här i alla fall. Nu får man vara med lite med det här röret. Jag vet ju inte vad den är inställd på nu, så det gäller att den bryter så att det går händer något. Där kommer det. Jag vet inte, jag bländar er kanske. Det är möjligt att jag har blåst ur all luft också, så att det gäller att stanna den när den kommer. Jag har ett streck precis här, så det är nog bra att stanna den där. Så fyller man med luft resten. Jag tror vi börjar det. Så ja. Jag tror man sitter ner så att det är nära till marken. Så då ska vi ta och fylla på luft så att vi kommer upp till rätt typ 4,5-5 bar någonting. Vi måste ju höra att tryckbrytaren slår ifrån och så. Man måste justera den. Så vi får se. Jag tror vi nöjer oss där. Och så ska vi ta och köra på det sista med vatten. Så man har möjlighet att justera den mot. Det gick den pris på 5. Det är lite onödigt kanske. Jag får spola lite. Jag kan öppna denna igen. Så jag får ut det värsta. För det kan ju bli lite brunt vatten i början. Bara för att man har haft isär allt på revet och grejat. Vi ska se. Det kan ju bli lite brunt vatten i början. Men den slog till på 3,5, så det var för högt tycker jag i alla fall. Den behöver nog gå ner till 2,5 eller kanske 3 då. Så nu håller den på att pumpa på, så nu får jag vara med lite. Nu är den uppe på 4,5. Där slog den ifrån på 4,6 någonting, så kanske kan öka lite. Mellan 4,5 max 5 tycker jag. Men jag behöver nog inte gå, jag vet inte. Det är väl olika åsikter om det, men vi får se. Nu ska vi se, när man justerar startströmmen eller förut startar på 3,5. Jag har vridit upp den något varv nu, så jag håller på att spola ut lite brunt vatten. Vi får se om den går ner till 3 då eller något. Inte under 2,5, det tror jag det har varit förut. Nu startar den på 3,1 ungefär, så vi ska se om den fortsätter. Jag ställde in den på 4,5. Vi ska se om det ändrar sig nu varför jag justerar starttrycket. Jag håller på att spola i en kran där ute samtidigt, så det tar lite längre tid. Ja, det stämde bra. Ja, bra, då går det åt rätt håll. Då är det alltså, den här höjer man. Vrider du den åt höger, då bestämmer man om du vill ha 4 bar eller 5 bar eller 6 bar. Vill du ha mindre, då vrider du motsols. Och det gäller den också. Så vrider du denna höger medsols, då kommer trycket att sjunka i startströmmen. Alltså istället för att ha 4 bar vill du ha 2,5, då vrider du den också medsols. Och nu går den på 3,1, så om jag vrider den lite till så kommer det typ bli 2,7 kanske eller däromkring. Så jag vrider den lite mer än, eller knappt ett varv då. Och vi ser hur det blir. Så då vet man hur det funkar i alla fall. Vi tar loss den här slangen igen. När det är en gummipackning i där får man passa sig att dra väldigt löst. Sånt där brukar ju täta bara vrida för hand nästan. Så man får inte ta i för mycket där. Ja. Snyggt och fint golv igen. Så då är det bara att sätta på locket också. Jag hoppas att det ska funka. Jag har ingen lust att ta upp pumpen igen. Jag har redan släppt den 2 gånger. Så. Ja, då får vi anse att detta är färdigt så länge, så får vi se om det fortsätter krångla eller om vi har lyckats hitta felet. Om det inte är detta felet så känns det som att det är pumpen, men det får vi hoppas som sagt att det inte är. Det är en helt annan historia än att byta en sån här. Så ni får ha det. Tack för att ni har tittat, så hoppas vi hörs igen. Ha det bra. Hej!